I den här burken har jag lagt 7 stycken kulor. 4 blåa och 3 röda. Om jag nu ber någon att blunda och ta upp en kula så kan jag ju beräkna hur stor sannolikheten det är att det är en viss färg. Om jag till exempel säger så här, vad är sannolikheten för att en person som blundar tar upp en röd kula ur min burk? Då är ju den sannolikheten antalet gynnsamma fall som är 3 delat på antalet möjliga fall som är 7. Det gynnsamma är ju det jag vill veta, alltså de röda kulorna, det man vill ha upp, och 7 är antalet som det finns sammanlagt, 3/7. Och det där kan jag ju få kanske i decimalform eller procentform om man vill, genom att slå 3 delat på 7. Alltså ungefär, om vi avrundar, det blir ju 0,43 då. Eftersom 8 gör att vi får avrunda 2 till en 3. Det är alltså ungefär 0,43 eller 43%. Så 43% är sannolikheten att man tar en röd. Om vi nu tänker att den här personen då har tagit en röd. Och så frågar vi så här, ja, men vad är sannolikheten att den här personen som blundar tar en röd en gång till? Jo. Då har vi ju lite andra förutsättningar. Och då om vi tar antalet gynnsamma fall, då är det bara 2 nu, för det finns ju bara 2 röda. Och antalet möjliga fall, det är ju 6 stycken, för det är 6 stycken kulor sammanlagt. 2 delat på 6, 2/6. Eller om vi så vill, 1/3, om vi förenklar det lite grann. 1/3, det behöver vi kanske inte slå på räknaren, men om vi nu inte kan det så vet vi, så ser vi att det är 0,33 ungefär. Eller 33% om vi så vill. Så här har ju förutsättningarna ändrats. Att andra gången när personen tog en röd så var sannolikheten för att det skulle hända 33%.